Ja, Alltså, vi kör ju utan dig menar jag. eller hur? Du är ju inte välkommen om man gillar det. Kommer bara fucking bli bannad på det jacket också, fucking. Spela inte med toxic spelare. Logga in på Karls typ. Ja, det är fucking toxic. Eller så ringer jag bara Alvar. Nej, men jag tror att Alvar är lägre rank. Alvar är ju cancer, kom igen. Ja, men alltså jag bara tar en sak. Men vi kan inte ha Alvar. Du behöver inte ringa honom. Jag ska bara kolla om... Men jag... Tjena brorsan. Sigge brorsan. Fast to sauna SAT Tjena brorsan. Okej, vi försöker få det att låta nu. Tjena brorsan. Vem är det? Sigge jävla man. Det är Alvar. Nej, jävla cancer. Tre dagar till. Anton Lil SAT Tjena Brorsan. Nej. Tjena Brorsan. Fuck is that? Vänta, jag ska bara kolla min sens alltså. Ja. 2,1.